När vi började vår dag fann jag mig själv grubbla över en enkel men ändå djup idé. Vad är det egentligen som skapar ett hem? Ett hem är mer än bara en plats. Det är människorna som formar det. Se på Europa. Det är en mångfald av olika liv och erfarenheter. Vi är så olika varandra, men ändå delar vi så mycket. Ett hem handlar om att omfamna våra rötter och förbereda oss för vart vi är på väg. Det är tack vare vårt hem som vi kan möta framtiden med självförtroende, komma samman, överbrygga klyftor istället för att vidga dem. Ett hem som handlar om oss alla, människorna, att stödja varandra, våra förhoppningar och drömmar och se till att alla får en rättvis chans. Ett hem är där varje dag utvecklas från de små händelserna i vardagen till våra största drömmar och formar berättelsen om våra liv. Det håller alla säkra, samtidigt som det gör oss alla fria. Ett hem är där problem delas och stöd finns. Och i sin kärna är ett hem en plats där varje röst räknas och där ingen lämnas efter. Rom byggdes inte på en dag. Det krävs ständigt arbete. Men i slutändan blir resultatet enastående. Europa frodas genom kollektiva ansträngningar, utmaningar och genom sina människor som arbetar tillsammans dagligen med små eller stora saker. För när allt kommer omkring, Europa är vårt hem. En plats av undran, drömmar och harmoni.